Kolla! Tjena! Tjena! Ja, då är det dags igen. Ja. Och den här gången ska vi faktiskt till helt nya vatten. Ja. Så att vi ska se om vi hittar dit. Och idag så kör vi såklart skoter. Det blir premiär med skoter. Ja. Det börjar ljusna så nu har vi packat klart så nu bara börjar rulla. Ja. Lite kallt idag, minus 26-27 på vägen. Så ja, det är bara att slänga upp det sista och så drar vi. Ja, så syns vi. Vi syns där uppe. antingen där uppe efter vägen. Eller där nere. Eller någon annanstans. Vi syns. Ja, då har vi kommit fram till sjön. Ja, lite hård körning. Och nu står vi på sjön. Vi tänkte vi ska provborra oss. Kolla tjockleken på isen. Ja, det ska man alltid göra innan man åker ut något längre. Kolla, isarna kan vara lite svajiga så här på försäsongen i fjällen. Om det dumpar mycket snö eller om det har varit väldigt varierande temperaturer nu hela hösten. Ja. Men det borde nog inte vara några problem. Nej. Så ja, vi kollar isen lite grann, kollar kartan och så börjar vi fiska helt enkelt. Det är lite kul för det är alltid de här resorna, man glömmer alltid någonting. Man glömmer alltid, ska jag säga, som man ser när jag snackar, eller hör. Man glömmer alltid någonting. Ja, sist var det jag som glömde Maggot sen, nu är det Nelson som har glömt telefonen. Nu har jag glömt telefonen. Bra tips, skriv packlister. Så min taktik idag, jag håller ihop med han. Han ska skugga mig. Han kommer borra typ 30 cm bakom mig. Man är naken utan dit. Så är det. Utan ekolodet. Så att nu är man ju så, man är van vid den där. Man är som lite bortskämd. Så utan den känns hopplöst nästan till. Så idag blir det old fashion. Det är nu du kommer få fisk. Och nu jag kommer få fisk utan teknikens hjälp. Precis. Men jag håller mig nära Lukas, det är min taktik. Ja, det är nu vi ska testa istjockleken. Det är tjock is. Dit ungefär. Dit kan vi ha en 50 centimeter. Över 50 centimeter. Halv meter. Ja, under tiden som Lukas kör med sin surfplatta så passar jag på att pimpla lite. Det var sjukt djupt där. Känns som att det är någonting där nere. Du har fisk där nere. Det är fisken nere. Ja. Hur djupt är det? 10,2. Ja, jag gissade fan på 10 meter. Jag tyckte att det var någonting. Det kan inte vara någon stor. Han är inte se. Ja, nu är den på väg upp. Upp. Sänk lite. Ja, nu vänder han ner igen. Nu kommer den uppåt. Ja, nu är det väl hyfsat. Men som sagt, det är djupt här. Men det var ju där vi ville. Ja, hitta djupkanten. Men de större fisken rör sig på djupet. Så. Ja. Så är det. Så, när jag lånar elektronik. Nu kan jag andas ut. Det var så fan djupt där. 10,2. Nu kommer det upp någon fisk där. Den är kvar där. Man har hört att de kan vara lite kinkiga den här sjön. Men röding i allmänhet är en ganska kräsen fisk. Lite kinkig är den. Så att det är det som gör det spännande, den här rödingfisken. Det är bland de svåraste fiskarna att lura. Ja, nej.
till där nere. Nu är det fisk på G här. En liten röding. Ja, men det var de man såg på djupet på lodet. Det var massa små. Men finns det små finns det stort. Jag får simma igen. Neråt. Och växa till sig. Vad kör du för någonting nu? Du kör den vanliga specialen och så en resin Kiruna Myrskan rödingflossa-modellen. Det är vinnande koncept som man brukar säga. Finns ju på film så att säga. Ja, det är ju tack vare den dess etappen som vi vann. Icebite 2024. Men det är lite småkyligt där. Ja, det känns i kinderna att det är bitigt. Jag ska nog flytta skoten så närmare hålet. Hålet där, skoten där. Det här går ju som inte. Här har jag fisk. Lite mindre. Småarna som är i farten. Sen är det ju också när det är som kallt så är det mycket isar mycket i spöringar och sådär. Så det är lite trixigt. Men det är ju så jäkla skönt att vara ute. Äntligen komma iväg. Var det mörkt länge nu. Och få de här dagarna som när det börjar vara ute när det är ljust. Det är inte många timmar ljust men man får åka när det är mörkt och så åker man hem när det är mörkt. Nu är det ju jäkla bra förhållanden fast det är kallt men det blåser ju ingenting. Det är jäkligt skönt. Det är faktiskt några som har frågat varför vi inte använder skrylla när vi fiskar. Ofta sitter vi på knän eller står på knän och fiskar. Men det här är ju våran skrylla. Den har motor och 2 skidor. Perfekt. Vi får fiska lite närmare viken här. Och här var det mycket drivsnö. Det var djupt ner till vattnet. Verkligen långt ner. Och nu som sagt, ingen ekolod. Jag har dipen med mig i väskan men jag har telefonen i bilen såklart. Men vad fan, ibland måste man köra lite old school. Ska vi se om vi lyckas lura någonting här. Det här är en del av en större sjö. Det är som 2 sjöar. Det här är den lilla och så går en bäcksystem mellan till den större. Under vintertid så fryser ju bäcken. Så att har man tur så har det blivit kvar någon av de där större fiskarna i den här delen av sjön. Och så mössan vill inte riktigt greppa. Han är ju nyrakad. Så mössan får glida runt. Nu är en bättre fisk. Rullarna har ju frusit. Det är så kallt nu så. Ah. Och riporna också här på besök. Ja. Det här är den perfekta matfiskstorleken. Det här är runt en 500 gram. Så det här får bli dagens middag. 1-2 sådana här så räcker det. Sen resten får vi släppa tillbaks. Ja, det är så verkligen vacker natur här. Fina höga berg och kallt. Och kallt. Man ser att solen vill trycka igenom lite grann uppe på bergstopparna. Så att, det är väl ett tecken på att solen börjar vara över horisont. Så hade vi varit lite högre upp så kanske man hade fått se solen idag. Vi har en fin period framför oss. Mycket fiske och fina dagar förhoppningsvis. Ja, lite bättre.
Nu tror jag nästan har något bättre där borta. Där. Här är jag på att tappa. Det är en fin matfisk. En fin röding. Det här skulle jag säga runt 600 gram. Fet över ryggen. Så nu har jag fått mina 2 fiskar. Så nu är jag nöjd för dagen. Så att de här 2 får bli kvällens middag. Så att resten får väl simma hem. Lite större än förra. Så ja, kul. Ja, ska vi se då. Den här nya platsen ger någonting. Eller levererar. Plockar fram termosen och lite O'boy. Ja, Viktigt att få i sig lite varm dryck. det var ju faktiskt mat. Bullar. Har du bullens med? Såklart. Bullens. Sist vi käkade bullens, det var ju ispremiären. Det var november. Ja, det kanske är så. När vi inte fick någon fisk. Can I get a higher? Nej, det är spö under uppsikt. Uppsikt. Ja, vi spöt under uppsikt. Under tiden vi värmer oss med lite varm O'boy. Jag har fortfarande hjälmen på. Ja, men jag tycker det är skönt. Det är skönt. Ja, jag tycker alltså det är ganska smidigt när man har hjälm. För den skyddar mot vinden. Mm. Så var mycket. Jag har mössa men jag orkar inte ta av mig den. Så Jag kör med face mask och jag var tvungen att ta med hjälm. jag kan inte ha balaklava. Nej, Det går inte. frysa fast själv. Ja, så då får ju skägget fryser fast i tyget. Jag har provat. Så då får man bara vara lite hårdare än genomsnittet och köra utan. Eller så får du raka. Nej. Jaha. 1 miljon följare eller vad var det du sa? 1 miljon följare, då kommer Lukas raka skägget. Eller så får ni tittare rösta, ska Lukas raka? Ain't gonna happen! Den håller. Han inte ens gasen funkar. Det är så kallt. Ja. Kom igen nu korven. Det sket sig kan man säga. Gasen vill inte vara med. Det är för kallt. Det är kallt. Så då får vi hälla ut spaden. Så fyller vi på med varmvatten. Upp till ytspänning ska det vara. Så att de täcks. De här är inte så, de är ganska hårda de här också. Så jag tror det blir bullens utan korv. Bröd. Utan bröd. Utan bröd. Ja, men vi kör LCHF så att vi skippar brödet. Ja. Ja, vi tar en korv. Ja. Fes i ugnen. Nej, nu är det hyfsat. Det kommer ingen senap. Ja, fys. Skulle jag haft finsk senap, den är ju skånsk. Ja, det. Finsk senap, den är ju van vid kylan. Finnar och kyla är som läget. Skåningar, de är de fryser. Vi saknar Lenny, han har inte varit med nu på. Han var med på ispremiären. Lenny jobbar. Nej, han är anställd. Han är på jobbet. Han är närvarande. Sen har man jobbat, det är en annan sak. Nej, han är duktig på att jobba. Lenny, du är en flitig påg. Här är bättre.
Alltså det här. Tappa inte den här nu. Åh du, den här. Vilken fisk! Kolla! Kolla! Vilken jävla fisk! Ja, vad ska man säga? En fin fisk. Jag uppskattar att den är runt kilot, kanske lite mer till och med. Den är ganska tjock och bred över ryggen. Och tyvärr en ganska stor sjö vi fiskar i. Men när det är så här kallt så får man vi får helt enkelt ta det som matfisk. En redig matbit helt enkelt. Och ja, jäkligt kul. Jäkligt kul start på 2021. Eller 2021. Jäkligt kul start på 2025 helt enkelt. Men jag vet inte. Det börjar bli lite tjatigt, men en Norrland Blanket, Rödingfrossa specialen såklart. Och sen har vi ju då resinmyrskan, Kiruna, Rödingfrossa färgen. Ja, det är giftigt. Jäkligt giftigt. Men nu måste jag bli varm om händerna, för nu börjar jag frysa riktigt jäkligt ordentligt om fingrarna. Jag vet som man blir blöt. Men skitkul att vara igång. Skotrarna på värmning och såklart handskarna var i lådan och face masken. Det är lite fruset med frusna. Tips från coachen: stoppa innanför jackan under tiden man plockar undan, och hinner de bli varma. Gärna under armhålorna, för där är det alltid varmt. Sådär. Ja, där påklädda, ihoppackat, och då är det dags att åka hem. Runda av. Det är kallt. Det är jäkligt kallt nu. Man ser på skägget. Ja, det sitter fast. Ja. Men det var ju en lyckad premiärtur. Ja, helt sjukt. Fina fiskar. Fina fiskar. Fint väder. Ja. För att vara premiärtur så har det varit perfekt. Kallt, men annars så riktigt bra. Vi har bra kläder. Ja, här har man inte frysit. Kroppen fryser inte om, utan händer och så. Det är där man alltid fryser om. Ja. Och näsan. Men nej, så nu ska vi bara liksom ta oss hem. Ta oss hem och till en varm bastu. Ja. Men ni har till uppgift att gå in, prenumerera på kanalen, följa oss på Instagram och Facebook och tummen upp. Har ni frågor om någonting så skriv där gärna i kommentarsfältet. Så svarar vi på era frågor. Och ja, nu är säsongen igång. Nu är den igång på allvar. Så snart så sticker vi iväg, hämtar nya arken. Det är inte långt till arkpremiär. Nej, det blir ju som premiär på premiären, för det är ju som en helt ny ark. Så det ska bli jäkligt nice. Så ja, men tills dess så ha ett riktigt bra skit.
Men så... Men till nästa gång vi ses. Så... Skitfiske!